Vad skulle du säga att rådslaget har gett? Jag tror att det har betytt mest för de skolorna som tidigare inte har varit så aktiva inom det här området. Som har fått många nya tankar, många nya infallsvinklar och som har kommit igång på olika sätt med jobbet. Och sen har vissa skolor utnyttjat möjligheten under det året som rådslaget pågick till 120% och gjort allt ifrån en ordentlig genomlysning av hur ser jobbet ut på deras skola, vad har de för behov, men också involverat både pedagogisk personal, ledningspersonal och styrelsemedlemmar i de lokala rådslagen och sen jobbat vidare med strategier för framtiden. Så det har varit kul när jag har fått möta de skolorna som har gett sig in med hull och hår i det här. Och då har de haft en ledning som har verkligen velat satsa på det här just nu. Det har legat rätt i tiden och kanske rätt i ekonomin och, ja, och intresse och så. Hur skulle du säga att de här skolorna du möter, hur ser intresset ut? Ja, det varierar väldigt, väldigt mycket. Jag har varit i kontakt, jag har pratat med alla rektorer på skolorna. Och där har jag haft jättesvårt att få tag på vissa. Kanske för att de har haft så otroligt mycket annat att göra. Och en del har deltagit lite motvilligt, men sen ändå kanske fått ut någonting av det. En del har ju, som jag sa, deltagit med hull och hår. Och andra har tyckt att de redan jobbar med frågorna men i en annan form, på ett annat sätt än vad vi har gjort under rådslaget, och har tyckt att det skulle bli en slags dubbelarbete att delta i rådslagsarbetet. Och sen har det också varit skolor som har uttryckt att det här har vi inte tid med, det här passar inte oss, det här orkar vi inte med. Och jag har till och med haft en rektor som grät när jag pratade med henne om rådslagsarbetet. För att hon var så utmattad av allt sitt jobb. Vad skulle du säga är de största behoven när det gäller fortsatt digitalisering och utveckling på det här området för skolan? Jag tror att det är fortbildning och framförallt tid till fortbildning. Är ett ben i det här. Fortbildning för den pedagogiska personalen, men även fortbildning för ledningspersonal. Och jag tror också för rektorer och skolledningar och styrelsemedlemmar att ett arbete kring återigen att förankra varför det här är viktigt. Att det här är inte någonting som vi gör för att skaffa guldkant på vårt eget arbete, även om det kan innebära det, utan att det handlar om att ge våra deltagare de bästa förutsättningarna för framtiden. Vad är det för möjligheter som tekniken och digitaliseringen ger? Jag tycker att det ger möjlighet till en ökad delaktighet. Och det är väldigt, de möjligheterna får man väldigt snabbt. Man behöver inte vara så kunnig i program eller teknik för att få dem. Och bara det här att ha sitt material sparat digitalt gör ju att man kan dela med sig det digitalt. Och då kan till exempel deltagare som har svårt att läsa istället använda talsyntes för att få materialet uppläst. Det är så här väldigt enkel sak som inte kräver otroligt mycket inlärning för att kunna hantera. Och vi har också på vår folkhögskola, jag tror på många folkhögskolor, många deltagare som har det knepigt med att organisera sitt studiematerial och komma ihåg vad jag skulle göra då och hur ska jag ta hand om det här. Och att det då finns samlat och strukturerat digitalt gör att det blir mycket lättare för dem att alltid ha sina saker. Alltid komma åt sina saker, det de skriver själv eller det de får för lärare och så.